lite fantasi. Berätta, farbror. Gör guld av vanligt grus. Gör guld av... Utan fantasi. Ja, vad händer då? Då blir snuset alltid snus. Ja, snus. En lika oumbärlig grej som saltet på ett ägg. Vadå, saltet på ett ägg? Menar du? Du vet att om du inte saltar på ditt ägg så smakar det god ägg. Livet är en bok. Livet är en bok. Men utan fantasi. Vad menar du, utan fantasi så? Då blir det till en ouppsprättad en som ingen bläddrat i. Ska vi inte en kort bläddra så bok eller tokstånd? Det är sidor obekanta. Texten får man bara anta. Enbart om man brukar sin flagranta fantasi. Lite fantasi. Lite fantasi. Behöver folk och fä. Behöver folk och vadå fä? Utan fantasi. Utan fantasi. Då blir allting bara blä. Då blir allting bara blä. En människa har ju rätt att slukas av en haj. Slukas av en haj. Men enbart folk med viss begåvning finner på idén att ropa aj. Jag begåvar. Livet är en glass. Livet är en glass. Men utan fantasi. Men utan fantasi. Så blir det till en löjlig liten strypt med ingenting uti. Ja, det är väl inga bra strypt med så lite glass i. Det som försvackar branta synes dock ej så markanta. Om det spirar en och annan planta fantasi. Lite fantasi, lite fantasi, lite fantasi. Oh yeah. Bra! Ja. Ja.